Hörrni, vi har en drönare här idag. Dag 4. Då har vi drönare. Den här är en kända studsborgen. Fan vad folk som hoppar i den här. Här har vi två kändisar. Ja. Ja. Kändis och kändis. Fotokändis. Bildelskändis. Ja, den gamla jävla ikon. Är det den du kör? Ja, den ska jag köra idag. Han kör den, hörni. Det är ju inte hundra igår. Det går väl åt helvete. Har du inte kört förut här? Ja, men det är väl min blott fjärde tävling, tror jag. Nej, men alltså den tidigare dagen? Nej, inte fan. Nu startar de. Han var gud. Nu startar. Nej, men jag gillar bil. Nej, men röd bil. Går det bra här? Ja, jag ni var ju först. Det är bra. Ja, men det är en Peugeot. Fiat. En Fiat till och med. Alltså jag stod igår och bara, är det en Peugeot 106? Nej, det är en Golfetta. Och sen bara, nej, jag hade fel ändå. Fiat. Vad sa du, Prismo? Ritmo. Ja, det är en Ritmo. Ja, det syns inte. Och taket är liksom så här, det är Peugeot, Golf, jag vet inte. Det är så svårt, bakdelen. De är så svåra att se. Ja, visst är det. Okej, en Fiat alltså. Det är många Fiat här idag alltså. Är det Fiat-motor också? Nej, det är Saab. Saab-motor? Ja, men de är pålitliga. Det är bra. De är pålitliga. Ja, vi hoppas det i alla fall. Nej, vet ni. Nu är det en, den här, jag tror det var den här som hade en V8 förra året. Nu kör den en 6a istället. Men det verkar fortfarande inte vilja som du vill. Här har vi en hund. Han ligger och softar. Hon, han. Lever livet. Var den här det var V8 i förra året? Nej. Inte V8 förra året. Men det är V6a. Vad är det för 6a? Ford. Hur går det? Sådär. Inte riktigt farten du har eller? Jo, det finns det. Det finns det. Vad är det som strular då? Nej, det var när de kvala första så strök eller gick ju utvärmestånd liksom. Ja, okej. Okay. Ja, det är lite viktigt, ja. Ja. Men vem kör idag? Jo. Det är du. Hur kommer det gå, tror du? Nej, jag vinner. Ja, det är bra. Rätt inställning. Då är vi klara här. Vi ses på banan. Nu har vi fler norrmän. Den här ska köra idag. Ja. Mest välgödda 240 på startplattan.
Är det mest välgödda 240 på startplattan eller? Vad sa du? Mest välgödda. Nej. Alltså välanvända då? Ja. Kanske nästan. Vem kör idag? Det är jag. Det är du. Hur går det då? Du ska vinna va? Ja, det är den inställning man ska ha ju. Det är inte lätt att gå på. Det är bra. Då får vi se all in då. Ja, de har två stycken 245 år sedan. Vi saknar 6 stycken chaufförer som ska komma till sekretariatet omedelbart. Annars blir det ingen start. Den här bilen körde igår och du körde rätt bra. Hur gick det tyckte du själv? Ja, jag tyckte det gick ganska dåligt. De har bytt topp i natt och grejer så det var inte så... Jag hade 4 kilo i kom på en cylinder så det var inte så jättelätt chatt. Ja, okej. Men det gick ändå rätt bra. Alltså, rent... åskådarsynpunkt så tyckte man såg ju fort ut. Ja, jo men ja, det gick väl. Det tog ju kapp rätt bra, har för mig. Ja, man ska ha lite flyt också, men det gick inte tillräckligt bra tyvärr, så det blir ingen åker imorgon. Det blir inte det? Nej. Okej. Okay. Det tog stopp igen någon gång och det gick sönder massa grejer, så det var ett poäng ifrån. Ja, fan vad otur. Ja, det var lite oflyt. Men ni preppar bilen ändå, är det någon annan som ska köra? Ja, jag delar med Ville, så han åker junior idag. Okej. Okay, men nu är det nog ordning på grejerna. Ja. Jag har bytt topp på grejer. Ja, men då får vi hoppas han vinner då. Ja, det hoppas jag. Ja. Det går bra för honom. Vad tycker du om semesterracet annars? Jag tycker det är jättekul. Jag har varit här varje år. Jaha. Ja, okej. Ja, då har du... Jag hör till. Då har du kört här en del. Fem gånger kanske. Fem gånger. Ja. Man har ju kollat så mycket, så man kan banan. Jo, men alltså man såg det när du körde. Det såg ut som att du har kört här förr liksom. Ja. Och du vågade trycka ner plattan liksom. Ja. Jag var lite tjurig också. Ja, jo, det kanske syntes på körningen. Ja, det kan bli så ibland. Ja, ja, men det är bra. Tack så mycket. Ja. Här har vi en bil som mäckades med sig utav fucking helvete igår. Men nu har de nog fått ihop motorn. Så frågan är om föraren är lika taggad. Du är bra taggad. Det är bra. Ja. Då vinner du. Ja, det är exempel. Nej, det vet du. Men plattan är mattan, eller? Ja, det är alltid det. Det är perfekt. Det låter kul att höra. Ja. Då får hoppas det går bra då. Ja. Lycka till. Tack. Thank you.
Folkrejsund här, vet ni. Ja, jag måste faktiskt ge dem lite bröm och den som är så fredag här. Men nu då, så har vi längst in i den blå här från Fidaholm 341 till Ödevården. Grann har vi råd 202, Tor Anders. Anders är där, så för att man kommer I'm
Yeah.
Jag har fått en batalj jag fick jobba där med. Det är läckligt för det som får mig. Jo, det gör det! Thank you.
kommer med, vi håller på med att se om de får loss det till att hitta en bra råd. Där kommer den! Jajamän! Joakim Rudin nu. Frågar han på knapp, har du gett han? Nej, vet du vad? Han ska få två. För fastkildningen också där. För två knappar. Ja. För att han ställer till extra bekymmer för oss. Frågan om det bara är räcket egentligen, den här delen har släppt hela bromsen har släppt alltså. Så de har lite att bygga på här i mellanomgångarna. Får vi se om jag håller nu start nummer 15, Rudin där, om han är med tillbaka sen. Det är inget bra för Björn Kjöpning, toppar han var ledig och ingen snack om det, han bara segrar det. Thank you.
alla vinterdäcken som går på andra dörren. Det är ju färdkörseln. Ja, så är det. Du, 59, det är Anders Andersson, Ramundra. Här har ni tvåvarvsrullning, den vart lite dålig. Jaha, det är ju för att sitta och köra med en hand bara. Ja, det är så. Du är stark. Nej, jag är inte. Jag är stark i fruan. Det kom från vad något för jag hörde. Ja, det var en fin kört var det. Jo, det var det. Han stod grannis och sitter jag om 2 år. Ja, jag vet. Ja, det är skönt. Ja, nej, det är slutkört där. Buren har vridit sig förmodligen. Eller så. Han har från ledningen, visst är det det? Febrilt hörni. Saben kör ju där i sidan ordentligt. Men det är väldigt mycket ny plåt och ordentlig bur och mycket förstärkningar så. Det höll bra. Smällen tog bra sa han. Det var stenhårt in i sidan där. Studsar runt ordentligt. Som ni såg. Så nu får han ta långa vägen om han ska vinna. Men det går. Det kör. Bilen var hyfsat. Hur känns det att vara här och komma etta på ett första racet? Jo, det är kämpegrätt. Det är bra att få nerven lite på plats. Ja. Ja. Vet du ungefär hur mycket man behöver för att ta sig till A-final? Nej, det vet jag inte. Men det är för att två läkertall som gäller, vet du då? Ja. Ja. Då är det bara att ta ettaplatsen igen då? Då är jag kämpe. Nej, det ska jag säkert. Det kan jag inte mer än visst. Kämmer jag så får mig en liten pokal hemma så ska jag vara förnöjd. Ja, det är bra. Ja, ja, ja. Det är så man ska tänka. Ja, kul. Ja. Vi kör för att det är kul. Precis. Lycka till nu. Jo, tack. Han kör den där vet ni. Han kom etta nyss. Det här kommer bli bra. Han är där, använda dig. Thank you.
Fick igång den. Nu jävlar. Nu är det snart omgång två som gäller. Här har ni en bil som blev dålig. Jävlar vad dålig den har varit. Det är ingenting. Nej, fy fan. Ja, jävlar vad dålig den blev. Ni vet, framdäcket ska ju fan vara där borta. Åh oh, fy helvete. Du ser det på taket. Ja, fy fan, han blev kort den jävla. Ja, inte han är där samma ställe. Det märks att det är en veteran. När han bara går ut i bilen och bara, det var inget ungefär. Men alltså, kolla. Nej, fy fan, ni ser hörni. Alltså, fy helvete vad det tog. Buren är hel, vet ni, ungefär. Alltså, den är ju inte hel, men... Buren har gjort sitt jobb. Det har den. Den har gjort sitt jobb. Alltså, kardantunnel, växellåda, allting, vet ni. Alltså, allt är totalt skrot. Förarslår, allt har ju flyttat på sig. Oj! Vad fy helvete alltså. Ja, den är dålig. Fy fan. Det går inte att rädda den här bilen. Det är oräddbart, tyvärr. Mm, den här är också slut, men den går inte heller rädda. Jävlar vad dålig den var. Fassigt har gått av, alltså fassigt har gått av och krönt sig. Fy helvete, vilken smäll det var. Jävlar. Shit alltså, vad dåliga. Redan tre skumpade bilar. Och den här går inte rädda och har du sett där borta? Golvet och allting. För en gång hela kardan står ju på rätt ställe. Ja. Kardantunneln är helt krökt på den här. Alltså kolla golvet på den. Du kommer inte tro i ögon hur dålig den vart. Du ska lägga bud på den. ställa på parkeringen hemma. Någon kommer säkert köpa den. Vi ser här är också jättedåligt. I fan, här har ni ett stag som har räddat mycket faktiskt. Det där staget har gjort sitt jobb, ser ni. Nu är du sugen, Felix.
Motorn är nog fan hel alltså. Motorn är fan hel. Alltså i motorn. Här ser ni från förra sidan. Ni ser hur golvet har liksom krökt sig på den här sidan också. Allt har flyttat sig. Ah, jävlar. The importance of a roll cage liksom. Det kan vara så här, det var smart att driva ner till på tredje, för det kommer fler framtiden, och först och främst, alltjämt är det Emil, det är Johansson som är i ledningen då för Hugo Karlsson, men här kommer han back, ja,
Johansson. Vi får se om vi säger 3 av 3 sen då. Här är det fusket på nästa varv. Mycket fin omkörd här på ytterna. Det är inte lätt att hänga där ute till Jonas. Nej, det är inte det. Johan kommer ut och styrka. Han är på 2 miljoner. Så kommer det igen. Så kommer det igen. Folkrace-ekoxen! Det är semesterrace. Han sitter och kollar folkrace, vet ni. Han chillar. Han är lite skitig, så jag tror han har varit med lite. Som en lite. Se om vi får med lite. Ja, men nu vill han titta på folkracen.
Inte lika mycket som igår. Det har varit lite grann idag bara. Ja, men fluffig liten sån. Det är riktigt, exakt. Det vill säga, mycket reparationer har varit. Han har där har fått arbeta. Då är den 245 man. Och nu är han ihopsväxad i kroppen. Då kan vi se om han är lika bra i kroppen för det här faktiskt. Vi får hoppas att Jorgen i din skull att han får åka lite nu. Och inte bara åka på raka ner. Yeah.
Tjuvstart? Ja, vi har en tjuvstart. Tjuvstart för det. Han hör inte det, tror jag. Jag skulle vilja säga att det finns. Man ser runt. Nej, dog bilen? Ja. Nej, bilen dog. Nej, den är igång. Okej, bra. Shit, jag trodde bilen hade dött för dem först. Ja, då blir det omstart, hörni. Det är snabbast ut som går att vara först. Hela vänstra. Vilken start! Ja, herregud. Det är en del. Aj, vad fan. Tre bilar fast. Man hade nog känt likadant i hans situation. Men det... De började med Saben först, så... 1979 så började jag jobba på ställe i den Loka brunnen. De var säkert i Loka vatten när jag kom till där. Det är ju så här att... De gjorde en sån här på folket. Jaha, så här. Inte blir sämre där inga för inte. För Niklas och Karlsson är snabbare på innekanten. Men så kommer han i alla fall och inte med och tar lite grann. Yeah, come on.
Vad i helvete, han flagg upp där eller? Ah, ja. Okej, jag missade det här hörni, men han fick ett problem med styrningen längre bort, så han flög upp här över vallen och hamnade där. Jävlar! Det var spännande. Ja, det är som att jag inte fick med den här så kan jag inte. Thank you.
Som en hård räckesmäll. Ja, för helgen har vi inget utslag här, så tillbaka bakom dagen. Han händer upp och försöker i bakhasen att drömma om vikten hela tiden. Strömmen mot bara bevakning och ger vikten. Alltså om vi gör det här med vården så är det här inget alls. Thank you.
Klas Brandt och just nu även Dennis Nilsson kommer ta sin första seger. För att ingen av dem är tidigare. Ja, det är ju bra att vi har det här. Nej, just det! Kom igen!
Antennmodulen är samma som Saab. Antennmodulen? Ja, den sitter inte under här alltihop som på Saab. Nej. Fördelan sitter den. Ja, det var fan. Men det här är omgjort är det, för det här är ju blocket till en 8-ventilars vad är vanlig B230. Mm. Och på 6-ventilars sitter väl fördelan bak här tror jag. Ja, det stämmer. Så den fördelan är ju för att han ska få plats här till den här toppen så är han avkapad. Jag har också tagit det, för jag tänker kunna ta hem alla pengar som jag vinner på 50-50-lotteriet idag. Skämt åsido. Glöm inte den där lite uppehåll att scanna koden med kameran och bara skissa. Så har ni i alla fall om det är så att ni inte funderar. Det var som vår kollega här. Vi ska se här nu. Ja, titta. Du hade ganska rätt där. Vad står det? 18 000... Där uppe. 18 000 30 kronor just nu. Jonas har köpt mer lotter. Jag ska göra det jag med. Så att strax över 18 000 kronor. Så att nu kör vi hårt. Ska vi slå nytt rekord här idag? Så in med 20 eller 2 eller 3. Ta ett hundring, det är 5 stycken. Vi har problem med våran smålänning här. Han säger att jag är precis som en riktig smålänning. Jag är lite snår, men det är han inte. Jag vet att jag ska få köpa 5 stycken åt honom och swishar honom och sen han får kontakt med nätet. Det är så att han har ingen kontakt med sin telefon. Det funkar inte. Jaja, 50-50 rötter. Kom ihåg att vi går också till klubben så att det är det. Det här är min välanvänd 240. Jävlar vad välanvänd. Den har varit med ett tag. Den har varit med ett tag. Jag byter om stötdämpare. Här har vi race-mobilen. Här har det meckat som fan nu hörni. De har bytt styrväxel här och fixat donat. Ah!
fin Nybrott för en fin körning. Du tar andra platsen här och vi fyller sen på med Holtenius följd av Per eller Lars Persson, och vi tar även in här en bil till, och det är ju Stefan Bergström då. Ge en jätta applåder allihopa och vi önskar Amelin jättelycka till i finalen. Applåder, applåder, applåder! Oh.
Ja, det är det. Det är lite jobbigt med sonen där, men nu visar ju pappan att det är färdig. Vilt! Jag får precis att göra det. Det är så. Det är bra att det är så. Hugo Karlsson ska upp på benen, han blir den 5:a i ledet.
Och en... Snart har vi vinnaren också. 32 000 är uppe just nu, så ska ni vara med på 55 000 kunna vinna 32 000, så kan ni skynda er att äta. Men nu åker vi. Se på dagen, vet du om det här kommer upp. Här är inte kampen, det är Frode. Det är Peter Frode. Ja, det har varit definitivt tufft, bra körning så här långt. Du tar det, titta!
totalt i sammandraget och Dennis Östlund blir då 4-9. Ha ha ha!
vi kommer att få en skrotsmack på tredje platsen. För det är så här att det kommer att vara så att det är vår riktigt, riktigt pärlhandlare på det. Emil Wernersson, MK Kinna, tar sista pallplatsen. Vi säger jättegrattis till det. Och även då Viktor Samuelsson, MK Kinna. Men jag ska säga så här, Jonas, att jag tror att jag får vänta lite grann. Vi ska ta oss en liten tur, men vi har lägger in en liten brasklapp för den grejen där uppe på julmarknaden. Ja du, vilken final du fick, Jonas. Det är ingen.
båda drivaxlarna gick sönder dem. Fy fan. Det är ju sparligt arv ikväll nog utan. Susar för lätt. Men här var vi gick han upp i närfisen. Alla syskon för att sen tar vi mot oss en tid. Nej, mot en halvtid.